tillfredsställande att det där kan hända med de två vuxna män. Ja, men visst! Ja! Kom! Ja, jag kommer. Jag kom bara! Ja, ja. Jag är här. Det är jul. Jag är så glad, Anders. Ja, vet du hur glad jag är? Ja, det är verkligen... Jag har inte Jag är så glad! Ja. Är julen... Hur viktig är julen för dig? Julen är... Ja, du sitter lite på sniskan där, va? Ja, men vad fan, det är väl inte mitt fel? Nej, jag sitter på sniskan, det är väl någon jävla tattare som har satt ihop den här som inte kan hålla koll. Jag försöker bara göra tv-programmet. Ja. Det är ingen som älskar mig längre. Jo då, vi älskar dig jättemycket. Det finns ingen kärlek. Jo då. Hur viktig är julen för dig, Johan? Ja, men vad fan, jag vet inte! Jag hatar inte jul, jag älskar julen och jag älskar dig. Fattar du inte det? Jag vill ha dig, Anders! Nej, nu blir det jag vill ha dig! Nej.